Här blir det ut också för Gudjonsen. Kanske skulle gå på eget avsnitt. Han släpper in det. Mål igen! Det var igen! Det är Alm! Och det är 2-1 Rasmus Alm! Och vi har 3 mål på 8 minuter! Gudjonsen som är skicklig. Håller i. Jag trodde att högerfoten skulle gå på mål. Visst kan man säga att det där är en jättefin passning. Men vilket avslut. Det där är högklack. Svårt att kunna kontrollera den. Att göra som man gör med en, ja, ska vi kalla det chipskott. Med insida fot ser det ut som. Det där är... Det slutar 1-1. Ja, det var en häftig avslutning.